Jag började lägga in saker, för det gjorde jag förut. Så bara, aha, nu når jag ju inte båda tälten ens. Jag tog ner om allt. Ja, men det här funkar ändå. Oh, sakreblö. Varför började jag med det här nu då? Vem är det som skriver? Ja, Ruben kanske vill vara med. Jag ringer i gruppen istället. Hej då. Jag hörde inte vad du sa innan. Skulle någon vara med? Kanske Ruben. Reese är ju också gamer, så vi får väl se. Han skrev... Ja. Hej, jag är Ruben. Även känd som Munken. Vi sprang för 10 minuter sedan, bara så du vet. Mm, så det är bara att du springer efter. Kolla på streamen. Och... Nej, spring delay. Efter och sen dö. Aha. Aha. Nu kan vi se. Reese might be gamer soon, sa han. Jag har jobbat hela helgen, så jag såg ni spelade och jag blev jätteavundsjuk. Nej. Bra. Bra. Ska du fan ha jävel. Jag försöker ordna upp situationen. Nej. Har ni varit den grejen här då? Vadå? Om bubblar då? Shrine. Nej. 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 Vi har andra uppdrag nu. Det som vi ska försöka fokusera på är att få tag på mer NBC-gear. För att vi ska kunna gå in i så här toxicity zones. Vi ska gå från DC hela vägen från DC till Rust, så att säga. Ja, toxicity. Wowly grabb. Wowly wonken. Wowly wonken. Eller det. Vad var det nu som var fel? Har du tappat något mod eller något? Antagligen. Oh my god, klockan är 13:37. Wow. Varför har vi sparat en glowstick som är ruined? Nej, det är en bra fråga faktiskt. Jag trodde först var en av mina, men jag har nog aldrig satt på en grön. Eller jag menar, tänt en grön. Jo. Jaså? Ja. Ja, det är utan mitt minne. Select AC related folders you want to remove. What? Vad ska du ta bort nu? Håll inte på. Nej, jag håller på att verifiera den. Man vill ta väck dessa, men nej. Inte. Idag är det Daisy igen, det stämmer. Zeta. Igen. Vilket fotbollslag är Josef håller på nu igen? Han håller på med Manchester United, va? Något som aldrig vinner. Ja, Manchester United, okej. Okay. Jag håller på Arsenal. Nej, jag håller faktiskt på West Ham United. För de har den här bra låten. En sån underdogger. De sjunger I'm forever blowing bubbles, pretty bubbles in the air. They fly so high, they reach the sky. And like my dreams, they fade and die. Fortune so exciting, I looked everywhere. I'm forever blowing bubbles, pretty bubbles in the air. United, West Ham. Eller vad fan de sjunger. Nej. Fy fan, men... Hur många tändstickor ska vi ha, hörni? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag står nog för 3 för dem. 3 av dem. Alltså, okej, let's go! Jag är ju faktiskt egentligen taggad på att dra till de här öarna igen. Men jag tycker vi borde fokusera på att få tag på NBC-gear, alltså. För då skulle vi kunna göra två saker i en smäll och gå till öarna och gå över till det där stället. Jag känner ju att efter jag blev skallad och har varit AFK i ett par dagar så behöver jag ganska så bra gear.
Vart är du? Jag är nere i basen. Ja, du är i basen. Du tog dig tillbaka, eller vänta, vad fan? Ja, vi spelade ju efter det. Ja, det gjorde vi ju. Vi gick ju till den här military-grejen med det höga huset och du bröt benet. Just det, det gjorde vi. Och sen såg vi en till bil. Nej, jo. Nej. Jo, det var då vi fick bilen, ja. Ja, precis. Vi åkte bilen. Vad fan, nu har det öppnat här igen. Jag stängde. Det var väl bara du och jag när vi hittade den andra bilen. Det kanske var. Ja. Den har inte jag sett. Har ni en till bil eller? Nej, vi såg en till bil. Mm. Samma ställe typ. Jaså. Mm. Är någon som gillar att krocka då? Ja, det verkar som det. De tror att de har hittat en genväg hem, men det är ett träd i vägen så de inte kalkylerade rätt. Vad fan igen alltså? Ja, har ni sånt stort tält med, tror jag. Ja, vi har... Hur många tält har vi egentligen? Vi har en, två, tre... Jag har ett military tält med. Vi har fem stycken car tents. Vi har tre stycken medium tent. Ett military och ett sånt canopy tält. Och ja, ändå får vi inte military. Plats med allting. Vad fan? Nej. Vi får skaffa en till bas. Vi får en vapenbas och en bilbas och en någonting annat bas. Nej, men jag ändrade... Ja, jag flyttade på militära tent för att först hade vi ställt ett car tent. Jag menar om du kollar på streamen, men här som var tvungen att klämma sig förbi den. Det var väldigt jobbigt. Så jag flyttade på den dit och ställde in den här istället. Och här inne finns det nu... här är SMG-shotgun och pistoler med ammo. Ah, nice. Nice, nice. Sen är det... Ja, alltså sånt i gun-tältet, eller? Ja, i den karten som är närmast. Dedikerad. Dedicated. Dedicated. Hur kommer man ifrån modmenyn i DCSA, DZSA-launchen? Ja, jag vet inte. Jag stänger ner det varje jävla gång. Kommer tillbaka. Ja, du får gärna plocka ett vapen från stora vapenförrådet för att, så vi får mer plats för mer. Ja, jo, det kan jag. Det finns inte så många man kan använda då, för det finns inga mag. Eller AK:n kan du använda. Alltså, jag har ju en någonting nu. Det är en submachine gun jag använder just nu. 5.45.39 har vi väl en del, eller? Har vi inte det? 5.45.39? 762-39. Jo, vi har några mag. Vi har fyra mag ligger med ammo i. Ja. Inte så mycket, men... Ja, men lite i alla fall. Jo, vi har tre boxar. Ja, det är precis. De svarta. Ja, så AK:n är ju ett säkert val. Den som ligger där uppe med, den är snygg nu med. För jag bytte ut det så den är helt svart förut av magget. Ja, så är det så. Den kan väl också ha suppressorn, va? Ja. Ja. Den är suppressed och den kan ha ett... Du, fy fan, jag ska kitta upp den här AK:n till dig. Ruby. Ja, men jag vill inte ha en suppressor. Jag vill ha en kompressor. Mm, det finns inte tyvärr. VSS:ens sikte, kan man sätta den på en... Det gör mer damage med silencer. Fan vad fult det hade varit ifall man hade haft kunnat ha en kompressor på ett vapen. Fy fan, du, den här AK:n har ju kittat nu. Jävlar ja. Kommer Timmy och snor. Nej tack. Samling. Och så ska vi ha mag till det här. Fy fan, jag ska ladda, jag ska till och med ladda maggen åt det, vet du. Oj, oj, oj. Här får man bekänta grejer. Nej, I don't want that shit, man. Varför inte? Att jag har bison. Just det, du gillar ju den ju. Den är fan... I bison. Underbar, den är bara smält folk alltså. Vad sa du? Inte den submachine gun. Yes. Yes. Med har... 64 skott i maget. Vad har du för andra vapen? Push-snubbe. Jag? Nej, det är Timmy. Jag har Higgins. Higgins, ja, just det. Så. Dr. Higgins flyger till stjärnornas land. Det här var länge sedan. Han, det här var jävligt länge sedan. Jag tror jag har typ 5 BOS hemma någonstans. Hej, hej! Hej, ta på den här istället. Jag gör det nu. Ah, balaklava, lava. Vill inte du se min skalle?
Nej, syns för mycket. Det är fin. Den. That's good. Den. Oj. Oj. Burlap strips, just det. Vart hade vi burlap stripsen någonstans? De ligger i det nya, alltså hörnkartentet i mediumtentet. Va? Alltså, den i, det längst in i hörnet där. Här borta. Så är ett mediumtält i. Hur fan kommer man in där då? Okej, och sen den. Och sen... Vänta, då var det fler så... Oh, jävla. Du ska ha lite extra mag, vet du. Ibland kanske man pangar mycket. Den ligger inte alls här. Jo, i mediumtältet. Där i. Ja, får inte ge på en fläsk. Eller nej, då ligger det i militärtältet. Förlåt. Förlåt. Den. Vad fan har det tagit vägen då? Där. Hur många mag... Jag har en fläsklampa. Hur många mag har du nu? Jag har 4 totalt med det som sitter i. Ja. Ja, men vill ha... Det finns ett till här som vi kan ladda in lite skott i. Men inte så många. Ja, varför? Eller ja, ja. Där, om du vill. Jag kan kolla om det finns mer 5.45-39, men jag tror det där var nästan allt vi hade. Annars tänker jag väl att så mycket kommer inte skjuta, så... Nej. Om det var ju något... Nu ska vi se, gear fortfarande här... Nej, vad har vi gear? Nu är gear lite mer samlat i military-tältet. Om okay. Jag inte minns fel. Ja, här är liksom press mask och sånt, liksom lite gear. Är det någon som vill ha en häftig dödskalles game mask? Så nej, nej, den kan du kasta. Så jävla tydligt. Ja, okej. Jag ska dricka upp mitt vatten, sen så kan jag gå typ. Jag ska se, jag ska lägga av lite saker. Vad kör vi för plan då? Ska vi kolla igenom powerplant först, se hur det här går. Annars så drar vi någon annanstans på äventyr. Mm. Eller? Sure, sure, sure. Jag ska se, jag ska lägga av lite bara. Man kan inte joina servern som vi, eller man kan joina servern som vi är på, men vi säger inte vilken server det är. Jag tänker inte säga... Det är 9.19 till den, var det? Det var 9.19. Oj, nu kollar inte jag hur mycket jag drack här. Jag vill inte bara väga ut tittar om. Vad sa du? Vad har ni för rolig för secondary? Jag har... Bison? En AUG och en Molotov och 94 har jag som vapen. Och sen har jag pistolen. Nej. Jo då. Jag lovar dig. Shit. Hallå Sammy. Tjena Raxy. Ja, har den. Man blir kittad när man överlever ett uppdrag. Rob. Bandagen. Har vi några fler 919 magasin? Det ska vi ha. Vi har extremt mycket 919 magasin. Till handguns. Om inte jag kastar iväg allt som är pistol och sånt är i det kartan som är i hörnet av basen. Det är liksom pistolmags och sånt. Men all ammo ligger fortfarande vid där alla big rifles är. Men om du går in här i medium tent så kan du se att längst ner här så finns det. Oh, fuck. Det är 15. Tjena det, Oliver. Hello, chefslev. How are you doing? How are you doing, gamers? Jag vill skjuta på någon. Du får inte skjuta på mig. Jag såg så MTV-ade detta. Jaha. Nu är den borta. For Ivit. For den där som var ruined. For Ivit. Nej, var hamnar den nu då? Jaha. Ursäkta. Var är han? Han sitter i kartan. Jag studsar in den. Nej, fan. Nej. Är den fulladdad? Ja, det är den. Har du någon pistol suppressor?
Här jag ligger det också här inne. Tjohej. Vad kastar du nu? Tändstickor. Why? Jag har så jävla mycket. Jag är trött på det. Why? Jaha. Ja. Har de remasterat mina hörlurar så man kan köpa dem? Ja, men jag tror att jag har testat att köpa dem och att de inte var lika sköna som de här. Tyvärr. New remastered headphones. Remaster. Jag ska när man remaster. Jag ska se modell, helt enkelt. Lite mat. De är inte lika sköna i kuddarna. Kuddarna. Tycker dina kuddar är sköna? Ja, det är de. Mm. Jag ska bara gå och hämta en Red Bull. Gör så. Vad är det jag måste käka för att kunna käka rutten mat? En multivitamin. Multivitamin. Men ja, målet för oss idag, ni som undrar i chatten. Vi håller på att försöka samla på oss så mycket sån här grejer. Jag kan visa det här. Gasmask och kläder till sånt. För om man har det på sig så kan man gå in i såna här radioaktiva zoner där det finns mycket bra loot. Så vi saknar, för att en av oss ska kunna gå in så saknar vi ett par byxor. Men för att två av oss ska kunna gå in så saknar vi två par byxor. För att tre av oss ska kunna gå in så saknar vi tre par byxor, en jacket och ett par skor. Så det vill vi ha, så att vi skulle kunna göra det. Köttbiten ser ju nästan lite god ut. Lite grön. Mm. Timmy har strong puls. Vi ska se, då är det tetracyklin som vi behöver med kanske. Jag har en halv honung, jag ska fylla på min water bottle. Eller contain heter det ju faktiskt. Se, det behöver jag inte, så vi sätter det där nere. Sluta. Men någon som andas. Det här är så jävla redo. Han försöker hänga med gamlingen. Titta på honom. Ja, nu så. Okej, nu är vi redo. Vad snackar du om? Du som är gammal, jag är redo. Du har ju aldrig varit gammal. Någon plockar upp det där låset där. Okej då. Nähä, hallå? På sättet jag spelar med Ruben Östlund och med Timmy Overdrive, som vi kallar honom. Nej, jag får inte upp det. Jag vet inte varför han inte vill komma upp. Timmy, vart är du? Han tar väg. Han har fastnat. Han gick och somnade i ett hörn. Ja. Hur mår din pistol? Den ser lite trasig ut. Den är väldigt trasig. Men, har du fler M-locks eller? Nej, men du kan ju laga den med ett weapon cleaning kit som är här. Man kan laga. Kombinera den med ett weapon cleaning kit så kan den bli worn. Gun cleaning. Vad gör du, Timmy? Pratar du i telefon eller? Nej, jag vill inte prata mer bara. Som heter Gun. Vi kommer att spela DayZ i resten av streamen faktiskt. Känner för att chilla med dig då. När jag var liten och lyssnade på en Kiss-låten Love Gun, så trodde jag att det handlade om en tjej som heter Gun. Jag älskar Gun. Vad är våran plan? Vi ska till kraftverk tänkte jag säga, men till kärnkraftverket och kolla lite NBCG. Se vad vi hittar. Sen går vi på något annat äventyr om vi inte hittar där vi ska. Eller så hittar vi där vi ska och så drar vi till Radiation Nation.
Vad då? Okej. Eller om du har någon bättre idé, Timmy. Bättre. Fan, ni hjälmar och fint saker. Därför. Jag är gillig pojken. Yes. Vänta. Ut. Covering. Rufsaren, är du och bajsa på jobbet några semester? Vad fan händer? Hur fan gör man det? Tack så mycket Tuva för 12 månader. How are you doing? Fan, jävla flex. Hur mår du? Allt åker bra. Åker till jobbet att skita. I'm home, baby. Jag vet inte om det är en flex faktiskt. Han var visst och bajsa hemma. Mm-hmm. Det kan man ju göra om man har råd med en toalett. Ja, i denna, dessa tiderna så är det inte alls som har. Jävla snobb. Det är som att du... Ja, du kanske går och pissar i din egna toalett, men det är som att du pissar på oss andra i ansiktet liksom för att du... Ja. Mm. Fan. Det är så jävla schysst att pissa i andras frukostflingor. Vad var det där? Var det en zombie eller? Och här? Ja, en zombie som klättrar. Va, han klättrar över staketet. Han var ju så jävla taggad. Vad jävel. Var det Tommy? Han måste vara ute. Tommy är så jävla snabb, vet du. Längst fram. Han säger fram. Inget. Så han kanske blir skallad av oss snart. Fang, ja. Fang på han alltså. Har du tagit en ny träff? Ja. Jag har aldrig missat ett skott. Aldrig träffat ett skott heller. Men... Njut bra semestern har du sen eller? Aldrig skjutit i och för sig nu. Också bra Tuva. Inte på en spelare. Går det bra med streamingen förresten? Jag har sett att du har gått live några gånger. Den är fan tråkig. Stryk. Bli helt omringad av zombies. Du kan ju försöka slå mitt rekord. Gå ut, bli skallad av en player. Jag har dödat 4, blivit skjuten. Jag har ju ett nytt rekord i hardcore med 35 minuter. Vad fan säger ni? Fan har hängt. Nej, Rob har inte hunnit skjuta någon spelare än. Jag sa att jag dödat 4 spelare men bara blivit skjuten av dig. Det är sant. Jaha. Spread out and find the loot. I'm drinking the contain. Glömde fylla på, men det är lugnt. Uppdatera hela tiden vart ni är, för annars kommer jag skjuta er. Jag är på gräs, nu på asfalt. Jag med. Vi ska in i powerplant stad-grejen istället. Ja, leta efter sån gear. Vad fan är det här? Epoxy-body. Det är kul. Kryper under här. Oj, hallå. All right, Reese. Have it good. Say hello to the family. Have good, Reese. Nice, Tuva. Grattis. Kul att funka bra. Oj, jävlar, det är en zombie som bara hänger. Fan vad sugen jag blev på ris nu, men det vart lite fel i kontexten. Nej, det vet jag inte om det blev. Jo, men alltså att det är lunchtid. Ni kanske trodde att det menar mat. Jaha. Jaså. Nej, sjukhuset orkar ju fan. Eller, jag är vid brandstationen nu på väg mot bensinstationen. Där du hittade mest sån loot. Exakt. Jag är i det huset som är jobbigt att ta sig upp i. Man slår alltid i huvudet i sista trappan. Satan vad det var granater då. Granater? Alltså smoke grenades. Alltså. Alltså. Det är något problem med min karaktär. Han är hungrig hela tiden. Alltså. Jag springer långt. Ska vi se österut. Nu kommer det ett skott från mig här på en Zomboner. Men det har väl i silencer. Ja, men ni kanske är tillräckligt nära så ni hör det om ni blir nervösa. Nej, nej. Jo. Hello, Tio. I'm long gone. Alltid break. We're gaming. Vad fan är det där?
Annars skjuter jag och gör två på. Är det där en gasmask canister grej? Det kan det vara. Då vill vi ha den. Ja. Jajamän. Gasmask filter. De går, secure. Hur snabbt sa du att man använde upp en sån? Det var ganska jag snabbt. Jag vet inte. Alltså det var det snabbt. Där. Okay. Men kan man undra om man kan byta filter mitt i zonen? Bör man väl kunna? Ingen aning faktiskt. Ohoho, Timmy, vilket vapen är det du använder du igen? Kan du säga det till mig sen? Higgins. Och det andra vapnet? Bison. Okej. Okay. Då har jag en president till dig! Please say it's an extra mag! It's an extra mag! Fuck yes, alltså nu är det ingen på servern som kommer att överleva. Någon har varit här och lagt i pinnar i firebarrel som vi var här sist. Mm-hmm. Varför behöver de ha en firebarrel här? Att de är noobs. Kanske har regnat något, som vet jag. Töntar. Som inte klarar lite vasser. Okay. Jag har vi containrarna nu, by the way. Jag är ute på vägen och skjuter, eller vid en grävmaskin och skjuter zombies. Right. Jag är långt österut. Vet du, damage nu. En busy jack, att det är ingenting vi behöver. Jo. Okay. Det är där vi letar. Ja, okej. Okay. Den här specifika saken som vi sa att vi behövde, det behöver vi inte, va? Fan. Det är väl typ det som det saknas för att få en... Nej, byxor är det. Nej, jaha, är det byxor som saknas? Skrikgul är den. Ja. Men samtidigt, när man är ett sån zon, alltså, då är du... Du kommer synas hur som... Ja. Det är ingen annan som kommer vara där som inte har sån NBC-gear heller, liksom. Ja. Jag jobbade på NBC. Nu går jag in i sjukhuset. Snart i alla fall. En raid där, när jag väljer att avsluta streamen sen så kan jag skicka alla tittare till en annan streamer. Och då gör man en raid liksom. Folk hänger med till den nya streamern då och kollar. Det är en raid. Ah! Vad fan händer med grafiken? Så varför missar alla mina skott för? Är jag dålig? Ja. Ja, okay. Eller nej. Svara Robin, eller va? Jag hittar ett nytt filter, gasmask. Vajgamag, är det något vi behöver? Nej. Nej. Jag tror faktiskt inte. Till gasmaskfilter, det är fan värt att döda zombiesarna med NBC-gear på sig ändå. Då får de här gasmaskfilterna. Jag har inte fått ett jävla filter på någon. Jag har en grön hjälm till dig sen Robin om du vill ha. Mums, jag har en grön hjälm men ifall den är bättre än min så tack. Men vad har du för hjälm? Det Blistik. Heter så mycket som Enduro helmet. Jaha, okay. Då är det mesta bättre. Ja, jag har en assault helmet så att det Okej. Okay. Mycket fint. Den är faktiskt mycket fin. Jag har målat den själv. Mm. Det kanske låter gott. Är det jag hade sagt om jag hade målat den själv. Hiking jacket som är fast under marken. Wow. Jag kollar de här barackerna. Du vet, det är ju vid hamnen om man ska säga. Hammer. Hamn. Eller inte hamnen. Varför ligger en saline bag mitt ute på backen här? Oroväckande. Byter skor. Jag är inne vid dubbeltullen. Okay. Jag är ute vid alla såna, vad heter de? Container och skit. Vilket ställe? Vad blir det? Öster. Österut. Gud vad jag hittar gasmaskfilter. Jaså? Jag har hittat 4 stycken. Ja, men det är ju bättre än 3. Du, det har jag sagt ända sedan jag var 3. Mm. Då har du varit ganska klipsk. Här då 45 ACP, för då har man ju inget. Det är bara Hubbe som använder den här, men ingen annan. Nu är jag i alla garage med kontor. Okej. Okay. Där hoppar lilla skorna. Delayen. Mm, okej. Okay. Man skjuter en zombie och sen så ser man att blodet sprutar och sen 2 sekunder senare så faller de. Ja.
Precis som i verkliga livet. Ja. Precis som i verkliga livet när du skjuter en zombie. Mm. Mm. Jag... Så jag börjar röra mig inåt lite. Hitta en ny burlap sack här, det var ju nice. Dry sack, inget vi behöver. Nej. Nej. Tjena som boner. Hello Boobt och Oskurto. How are you doing? Welcome to the stream. Doing fine, thank you. Den där och sen kniv på den. Thank you Master Power. Ja, det är helt sjukt, Tuva. Nu är utkant av the city. Me too. Var det under... Ja, men kom hit om du ska vara arg. Under streamingveckan då? Vilken sida på den... södra eller norra sidan? Det är en jävligt bra fråga. Jag är, om ni vill veta, på den östraste sidan, typ, vid, där det är en stor damm, eller man ska säga, jag kallar det för hamnen. Jag ser nog någon av er som klättrar upp precis. Det är jag. Okej, okay, då är vi på samma sida. Är det någon som har dödat en NBC på andra sidan här? Ja, jag har varit lite överallt och dödat dem. Var du liksom i närheten av en sån lyftkran? Ja, den stora gula, eller? Ja. Ja. Så då är du på andra sidan mig nu, i så fall. Ja, jag är borta vid Timmy. Vi är på södra sidan av allting. Och du kan vara på jävlar. Södra. Har du varit inne i det här huset, eller? Jo. Ja, du kommer därifrån. Ja, jag så. Mm. Ja, jag vet aldrig med mig. Jag litar inte på någon av er. Jag är osäker på att ni har varit här, ja, men kanske. Alltså jag har ju skjutit några på range bara för att cleara. Okej. Okay. Gick över vägen in i området med dem. Okej, okay. Ja, jag är inne. Ja, jag ser det där borta. Där ligger lite som boner. Yeah. I killed him. With my gun. With my gun. Hey, nice putty snut. Var det skönt i vattnet, eller? Hur många grader var det? Östersjön. Nice that you are doing fine, boat. Hello, Ragmunk. Bajonettare. Att det ska vara så svårt att hitta byxor då. Ja. Mm. Kalle Anka som går runt här. Ingen som har byxor på sig. Det är liksom, man ser ju att det sitter på de här zombiesarna. Alltså. Kan man inte bara wicka av dem så att säga? Är det någon av er som springer vid de hangarerna där borta, ja, eller? Ja, det är jag. Mm. Så gör jag dig. Ja, det var här jag undrade om du hade skjutit zombiesen som var där. Ja, jag var där borta innan, så sprang jag runt och sen träffade jag Timmy. Hej Hasse. Nej, men... Här har ni döda zombie i alla fall. Jo. Ah, fuck det där. Fucking jäket. Det är någon som pangar. Det var jag. Det lät väldigt högt. Jag lovar faktiskt. Hörde du det? Det är inte jag väldigt silenso. Högt, men lite högt. Den är inte högt. Jag har kollat allting nu, tror jag. Den var inte mycket rolig, lågt va? Eller lite högt. Nej, mycket den högt, är på sten. Det var du som satte på den. Jag hittade på boots här i en av stora hangaren, precis som någon har varit vid. Vad sa du att det var? Boots. Det är, alltså där det står military crew container under någon så här traverskran-grej. Ja. Där inne är en... av de jättestora garagen här. Okej. Okay. Så låg NBC boots. Ja, ja, det kan jag ta. Eller om du inte fick plats med dem? Nej, men jag får plats med dem. Det var bara att... Hej, hej. Jag tror någon hade varit här för det låg massa döda zombies. Jaha, det är nu jag. Hur fan lagar jag mina skor? Gör jag med epoxyputty? Läderkit. Dammit. De är damaged. Ja, mina med, så att jag måste byta nu för att de är... De kommer vara kaputt very snart. Kanske kan klara mig hem och använda läderkit. Ja, vi har ju hur mycket som helst där hemma. Men jag tror att vi har fått med oss det som vi ska härifrån nu. Ja, vill jag inte hitta något mer.
Så vi kan röra oss hem till basen och sen är vidare till något annat. Vad fan har jag för jävla glasögon? Hittar det på pilot glasses? Combat gloves? Nice. Så, alltså vi kommer ha... Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken såna gasmaskfilter jag hittat nu. Jag har 3 på mig. Jag hittar bara 1 tror jag. Han ligger här. Okay. Som boners har ju fan varannan har ju 1 på sig. Ja, men så mycket tur hade vi inte med det sist vi var här. Att det var mycket gasmaskfilter. Jaså? Men då hittar vi allt annat. Mm. Ja. Det är väl så. Vi har byggt en bas, ja. Den är ganska stor och onödigt mycket saker i, men vi är ganska många som bor i basen, så det är bra att ha extra grejer till alla. Oj, ursäkta. Varför fanns det ingenting i de här tunnlarna? Bara, ursäkta, har du varit här, Tim, eller? Nej, där har jag inte... Eller... Nej. SG5a? Wait, är... Jag tror Hubba har kommit till kontoret nu och synka lite saker. Om jag laggar i rösten. Ja, du laggade till lite innan. Jävla Hubbe håller på att förstöra, alltså det är... Jag alltid synka när jag är live, vet du. Mm, jävla fan. Det går ganska fint. Ja, precis. Det är liksom så här, Dropbox ser att... Oh, här har vi ju lite vi kan använda. Vi tar allt. Ja, just. Dropbox är lite konstigt ibland. Har det sånt jävla problem när jag jobbar för Marcus ju. Den skulle ju synka om hela Dropboxen, även det jag liksom blacklistat. Och liksom 500 gig som bara, ja men vill du ha det på din dator? Ja, ja, här har du. Ja, jag har dem mot basen. Jag är uppe på ett hus nu. Ja. Att ni inte skjuter. Det är någon uppe på ett hus där jag skjuter. Ah, nej. Åh, nej. Åh, nej. Många zombisar på min väg. Gud vad han tittade på. Lite Gud vad du såg mig långt ifrån. De är sura. Nu får de ta och lugna ner sig lite, för så himla långt när man inte ser, faktiskt. Det är ju inte som att man har zoom-ögonen, faktiskt. Nej. Man kan fokusera, men inte mer. Du, alltså. Du, då? Ja. Sjukhus. Vad gör du, Rob? Jag är på ett tak och sektar. Okej. Okay. Ja. Jimmy, är du nära basen eller får jag slås upp nu? Ja, snart. Jaha, ni är redan där. Shit. Jag sa ju på väg till basen. Jag är på väg till basen, ja. Jävla Timmy, hur fan hur snabb är du egentligen? Men ni är så jävla slöa. Rob flåser på själv. Vad fan det är liksom? Alltså, Timmy, är du glad över att du får ett nytt bison mag eller? Ja, det är verkligen. 64 är rounds. Eller det är fan mycket, jätteglad. Alltså. Ja. Ja, 128 skott som jag bara kan... Nej, inte ens det. 130 skott som jag kan... Va? Passa ut. Det blir väl 128? På i chamber, va? Eller ett i chamber. 229, då. Mm. Brrrr. Har du alla attachments till den? Mm, ja, jag tror det. Jag vet inte. Vet. All right, Snut, du är välkommen tillbaka. Är det northeast jag ska springa för att komma hem? Mot konstiga tornet ska du. Ska jag droppa den till Timmy?
Ja, just det. Ja, yes, men jag vet inte riktigt vart det är för någonstans, ser du. Thank you. You're welcome. Very welcome, very welcome, very well, very very well, very welcome, very well. Ja. Aj, det var någon som kom in och fes i mitt rum. Det kan ha varit jag. Northeast, ja. Ah, ja, men då springer jag northeast. Jag kommer inte få plats med alla de här gasfiltrarna jag hittar, alltså. Då har jag tre till dig. Jävlar vad långt här maget var. Så. Åh oh, nej, jag hittade en tågräls. Jag kommer dö snart. Timmy, titta här nu i... Det är bara att du kan följa den. Kan eventuellt. Jävlar. Synd okay, att man inte kan kombinera. Det här tältet är för litet för ja, allting är för litet. Ja. Mm. Vi kan sprida ut de här gasmaskfiltren någon annanstans också. Faktiskt. Vi har två jackor. Tre par skor. Blir ingen Minecraft idag tyvärr. Inga byxor. Maybe another time. Vart var burlap stripsen sen? Var de i den här military eller gjorde du något med dem? Mm, ja, jag flyttade på dem då. Vart flyttade de då? Uppe i tunnan i Watchtower. Blir de inte blöta? Ja, vad fan gör det? Ja, det. Blött. Ja, det. Ja, det. Så, men fan, hur mycket burlap strips behöver du då? Jag vet inte, typ 10 eller något säkert. Vad står det? Det är liksom... Jag hittade också en till sån här, så nu har vi tre stycken. Vem sköt? Det var jag. Vart nu som boner. Efter du hörde det. Ja, jag hörde det sitter väl. Jag är ganska nära. En till floodlight kan vi sätta här. Robin, kom in hit, ska du få en hjälm. Jag ska döda en zombie henne bara. Eller jag lägger in den i militära tältet så får du hämta den. Jag ska passa på att springa och pinkelinka medan du springer hit. En klaske. Så jag är snart tillbaka. Be right back, gamers. Bye bye. Bye bye. Hello. Ja, är det öppet? Nej. Säger du då? Det är inte öppet. Var är gården? Där är gården. Vem är gården? Jag är gården. Så innan tåren ser ut, jag får på nej. Han har det låst där inne med. Yes. Ja, vad jobbiga ni. Det är bra. Ja. Håller toppen på 5 så jag har alldeles mycket på. Darwin. Oj. Nu lugnar fan ner dig alltså. Och smäller. Nu jävla smäller det. Oj. Nu är det faktiskt. Står din pistol på väg att gå sönder? Ja, nej. Den är bara våren för jag rensade den innan vi gick. Får jag ens i mitt här? Jag tror fan inte det. Vad är det här då? Vi
lägger dig så och dig så och dig så. Det bör inte vara lättare att göra så här och sen gör vi då. Och sen då och så. Han har gjort av allt egentligen. Ingenstans. Kolla på Westworld eller något, Svampan. Fiken. Kolla mina nöglasögon. Fina. Eller så ska du kolla på Supernatural, den är en bra serie. Den är jättebra. Eller så kan du titta på Sword Art Online om du vill kolla på någon enemy. Jättebra. Eller så kan du kolla på ja, Fringe, om du gillar en konstig serie. Så övernaturlig. Eller Sense8. Eller något annat skit. Om du inte vill titta på det. Då får du klara dig själv. The Boys. The Boys. Have you seen? Very good. Ja, men Darwin, som jag hörde så räcker det med att kolla på första säsongen. Man behöver inte kolla vidare efter det. Westworld. Fan vad det är som lät. Nästa gear var ju military tent, ja. Nylund, jag tror jag är hemma. Men inte säker. Och en ny hjälm. Tacka, tacka. Jävlar vilken snubbe jag är alltså. Nej Asmiran, glorten inte med. Han är svik. Han sviker oss och håller på och jobbar och sånt här. Mm, tycker det är jättedålig stil. Ja, det tycker jag med. Det är lite egoistiskt. Mm, tänker bara på sig själv. Jag ska ha pengar. Martin Bum har tagit semester. Han kommer tillbaka om 2-3 veckor. Men det är lite som en postnord med man får räkna med. Oj, helvete. Med att... Ja. Oj. Jag har inte, det är någon som skriver i chatten, den här Darwin, att jag är och bajsar. Men om jag hade varit och bajsat, då hade jag faktiskt sagt det, för det tycker jag är väldigt kul. Tvättade du dina tår? Jag tvättade mitt stjärthår. Nu, jag pratade med Hubbe, gjorde jag, för han är här. Han var förvirrad. Ja, det är okej för mig. Okej, är vi redo att gå eller vad fan väntar ni på? Jag vet inte, jag har så jävla mycket skit i mitt inventory. Bättre tid. Alltså? Ja, men då får du ju vänta ett tag till då, jävla. Mm. Ja. Det var. Big Monkini, det blir nog till ikväll någon gång. Mm, du får det. Ja. Vill, alltså. Tack. Varsågod. Ja, förlåt Darwin. Nej. Vi arrangerar mitt inventory. Ja, Bumbi, vad ska vi göra då? Ja, alltså, jag kom ju på äventyret kärnkraftverket. Så nu är fan eran jävla tv där, alltså. Men vad vill vi? Ja. Vad är det vi vill ha? Behöver mer mat. Vi har ett bättre vapen. Och var hittar vi bättre vapen? På military places. Och jag vill inte gå till Swamp för det är ju så lite military där. Ja. Har vi inte något i närheten eller? Nej, inget som går fort. Det är om vi drar ner till Paris. Alltså ja, det är inte heller så en liten idé. Det är inte bra. Mm, nu kommer det här. Om ni vill åka bil. Mm.
Så skulle vi kunna åka upp till den här stora norra ön där vi var uppe vid Portland, vet ni, där Robin dog och Timmy dog av en björn. Var det bara ut där då? Nej, men det som vi ska göra är att vi ska åka österut och sen så kan vi åka då till East Harbor och Area 40. Nej, Area 42 är visst radioaktivt, men East Harbor, där är ju jävligt mycket military saker. Känner du det? Ja. Eller så springer vi. Har vi dit? Springa. Springa dit eller ta halva dagen? Nej, det kommer inte ta så lång tid. Det är inte så långt. Halvtimmen kanske. Ska vi se. 40 minuter max. Och vi springer och är kittade. Ja. Vi kan åka bilen med om vi vill åka äventyr med bilen. Det bestämmer ni. Jag kan springa och jag kan köra bil. Men, eller nej, fan, kan vi ens? Jo, vi kan köra bil. Det kan vi. Jag skulle rösta för att springa, men det är helt upp till er. Ja, jag gör väl lyckligt så. Det går inte att göra så jävla mycket när man bara sitter i en bil liksom. Nej, men då springer vi då. Jag tror att det kan bli kul. Yes, då ska jag faktiskt ta och fixa lite.